friska. Det har blivit 2%, 3% bättre och kamp på kamp. Det är bara möjligt med en sån gäng som vill jobba. Har man några Schengen vill att göra med den världsmästerskapen? Va, Schengen? Får du ikke ta skjegget før jeg er ferdig? Og jeg synes det klør veldig, så jeg liker ikke skjegget.